Looking at the past, I try to push away. Ja, gamla minnen där, Simon. Vad är det som har hänt där då? Ja, vad är det du? Ska du testa igen? Alltid! Finaste jag varit med om. Yeah! Ställ dig med ryggen så låtsas jag att du ska... Nej, du kommer fan knäcken igen. Nej. Second try. Va? Den dagen jag skulle göra det här. Den dagen har han gått förbi den. Va? Oh, jag vågar inte hoppa ner. Jag var ställning. Tänk på alla minnen den här har med om den där stången alltså. Alla volter jag fått gjort från den där. Alla volter, ja. Du hann knappt göra en. Jag går halva. Halva volten. Ja. Det gör vi andra halvan här.